Varmt välkommen till en stunds musik och poesi tillsammans med Peter Johansson, gitarr, och mig, Eva Gripenby. Med hjälp av toner och ord vill vi tända små lågor av hopp och ljus i mörkret. Vi delar kanske rädslan för skuggorna, men vi får också dela tilliten till att ljuset är starkare än mörkret. Denna morgon ville inte natten släppa mig, utan höll mig envist kvar i sitt mörker. Min blick var inte uppåtvänd mot ljuset, utan stirrade inåt i sin pupill. Min gång var inte lik en stege mellan morgonen och dagen, utan en skuggas trevande över jorden. Mina tankar var inte mottagliga för nya impulser, utan rullade ihop sig som ett nystan inom mig. Nej, denna morgon ville inte natten släppa mig, utan höll mig envist kvar i sitt mörker. I mitt mörker ska jag gömma dig, tills tiden är inne för ditt mod att lätta ankar och segla in i min kärleks ljus. Thank you.
buren av mörkret. Jag mötte en stor skugga i ett par ögon. Novembersolen. Min jätteskugga simmar och blir en hägring. Står på balkongen i en bur av solstrålar som en regnbåge. I kväll, för första gången på många år, fick jag åter en uppenbarelse av jordens prakt. På kvällshimlen tycktes den första stjärnans glans bara öka i styrka, medan jorden mörknade, tills den inte längre kunde bli mörkare. Och ljuset, som var dödens ljus, verkade återge jorden kraften att ge tröst. Inga andra stjärnor syntes, bara den jag visste namnet på, därför att jag i mitt andra liv sårat henne, Venus, den tidiga aftonens stjärna. Dig tillägnar jag min uppenbarelse, då du på denna blanka yta kastat tillräckligt med ljus för att göra min tanke synlig igen. Ser du bara natt omkring dig, tänd ett ljus. Sjung en visa för de många som gått vilse. Ser du bara ljus omkring dig, ängsla sig. Har du lätt för att bli bländad, sänk blott blicken. Kanske i ett större mörker ska du finna
vad du söker. Kanske i ditt eget hjärta ska du hitta hem. Ser du vägen? Ser du målet? Var dig själv. Sjung en visa för de många som gått vilse. Var inte rädd för mörkret, ty ljuset vilar där. Vi ser ju inga stjärnor där intet mörker är. I ljusa irisringen du bär en mörk pupill. Ty mörkt är allt som ljuset med bävan längtar till. Var inte rädd för mörkret, ty ljuset vilar där. Var inte rädd för mörkret som ljusets hjärta bär. När oro och rädsla kastar sin skugga över tillvaron, både i det som är alldeles nära och i det som är långt borta, då kan det vara svårt att hålla hoppet vid liv. Svårt att lyfta blicken och försöka se längre. Svårt att få tålamodet att räcka. Men kanske kan vi ändå bära hopp för varandra i det som är svårt. Försöka hjälpa varandra att hitta de där små ljuspunkterna som kan skingra det allra djupaste mörkret. Åtminstone för en liten stund. De små ljuspunkterna som finns där som en glimt och en aning av ljusets hjärta. Till en avlägsen strand vill jag gå och söka det stilla vatten som glittrat ibland mitt i vardagens grå och i ensamma stunder om natten. Den är okänd den stranden, men ändå bekant. Ty det ljusa jag drömt och det sköra jag gömt är där både verkligt och sant. Till en avlägsen strand vill jag gå och söka det milda ljuset som ofta har fått mig att orka ändå när mitt hjärta känts ensamt och fruset. Den är okänd den stranden, det vet jag så väl. Men de glimtar jag sett har en aning mig gett om ljuset som väntar min själ.